Mia har det klart för start. Lopp 8, Elitloppet Stadborg final. Startbilen är i rörelse. Med bakom bilen med nummer 1, HP Pack, från Stenhammer. Tvåvaren, Gianpaolo Minucci, 3, Scarlet Knight, Stefan Melander, 4, Zenit Guy, Claes Svensson. Nummer 5 har Victor Dilling med Stig och Johansson, 6, Kong Hector, körs av Jim Brick. Dags så för finalen av Elitloppet 2002. 8 hästar bakom startbilen. 2 miljoner väntar vinnaren. Det handlar om 1609 meter bilstart. Strax släpper startbilen iväg hästarna. 100 meter kvar till start. Kommer iväg invändigt nummer 1, HP Pack. Utifrån kommer nummer 5, Victory Tilly. Med där bakom finns 2 Varen, 3 Scarlet Knight, 4 Zenit Guy. Ett par längder där bakom, 6 Kom Hector, 7 Fanny Doll och 8 Banvas. Men här då är utgången av den första svängen i ledningen. Nummer 1, HP Pack. 1 HP Pack leder loppet. Fram i andra spår kommer nummer 2 Varen. 1 HP Pack börjar i täten, halvarvet på 1.09,5. 1 HP Pack så pressar nummer 2 Varen. 2 Varen på väg att ta över täten här när de är ute på slutvarvet. 2 Varen har ledningen här i Elitloppet Statoils final 2002. Följt av 1 HP Pack. Först i andra spår då nummer 3 Scarlet Knight. Där invändigt 5 Victory Dilly. Fram i andra utvändigt kommer 6 Kom Hector. Längre ner 4 Zenit Guy, 8 Banvas och en avslutande nummer 7 Fanny Doll. Nummer 2 Varen når täten upp till 1000 meter dit han når på tiden 1.10,8. Nummer 2 Varen i ledningen på utsidan nummer 3 Scarlet Knight. I rygg på ledaren nummer 1 HP Pack. På innerspår sedan 5 Victory Tilly. Där utvändigt nummer 6 Kom Hector. Kommer här då i utgången av den sista svängen i ledningen. Nummer 2 Varen. På utsidan försöker han. Nummer 3 Scarlet Knight. Det är 2 Varen i ledningen. 2 Varen leder. Följt av nummer 3 Scarlet Knight. Invändigt 1 HP Pack. Nummer 2 Varen. Följt av 1 HP Pack och 3 Scarlet Knight. På väg mot mål här i andra raka Elitloppssegern. Nummer 2 Varen. Molto bene. Välförtjänta klappar till Varen. Gianpaolo Minucci gör segergest. Och vi hade ju hoppats på en jämn drabbning, men mycket av nerven försvann ju i loppet när Trond Smedshammer släppte täten. Ja, och han valde ju det tack vare att han vet att han står inte mot Varen. Han fick ju då tack vare det ett andra pris, och jag tror inte att om han hade svarat Varen att han hade fått ett andra pris. Men det kan vi spekulera i. Varen, han skrev in sig historien. Det är bara 2 hästar tidigare. 3 hästar tidigare som har vunnit.